Men hej på er, Loni-gänget. Hej, Georg. Vi behöver metall och bygga ett rymdskepp åt vår vän Marvin. Åh, jag har massor med metall. Ta för er. Kan vi skynda på en aning? Jag vill komma härifrån. Den här magneten borde göra susen. Den tar till sig metall. Positionera krankroken, Pip. Aj, aj, Petunia. Jag tror vi har tillräckligt med metall för rymdskeppet. Tack för materialet, Georg! Ingen orsak, byggare! Nu måste vi hitta en jättekraftig motor så att rymdskeppet kan lyfta! Du vet, det finns ett gäng bilar med kraftiga motorer på racerbanan! Vi tar ett racing! Woho! Tjena, Cecil! Vi behöver en supersnabb motor! Kan du hjälpa oss med det? Jag, tror det. Skulle du vilja, ta ett provåk? Helst inte, men om den kan ta mig härifrån. Spänn fast säkerhetsbältet. Jaha, vad sägs? Vilken pangmotor! Tack för motorn, Cecil! Gänget, nu åker vi tillbaks till kontoret! Okej, gänget, vi har en motor och gott om metall! Nu bygger vi rymdskeppet! Motorn på plats. Nu ska vi bara installera Marvins gamla kontrollpanel. Hello, jag fixar det. Åh, så det finns intelligent liv här?